Måndag tilltagande oro på marknaden. Vi ska prata om både förlorare och möjligheter. Och så har vi hittat en potentiell bov i dramat. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 23 mars, Stockholmsbörsen är ner med besked 2,7%. Vi snackade tillväxtmarknader i fredags, nu riktar vi blicken mot det som kallas Frontier. Det gör vi med Mattias Martinsson, grundare och förvaltningschef på Tundra. Väldigt roligt att ha dig här eftersom det också är geopolitiskt och marknadsstök. Har vi glädjen att välkomna Katrin Kelos, förstås krönikör och poddare här på EFN. Och vad säger du om marknadsläget just idag? Just idag känns det som räntorna är storyn och att det finns viss risk för överreaktion där. Överreaktion på räntesidan. Vi ska återkomma dit. Kraftig börsreaktion också får vi väl säga. Du bor mycket i Singapore, verkar mycket i asiatiska länder som är svåra att stava till. Hur ser man på kriget där du verkar? Alltså tar man Singapore specifikt så känns det lite grann som att man upplever att konflikten är långt borta. Även om det såklart finns en förståelse för allvaret. Tittar vi ut på de marknader där vi investerar, som Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka och så vidare, så blir man ju jätteoroliga i och med att man importerar mycket olja och är väldigt direkt påverkad av det som sker i världen just nu. Det är liksom stigande oljepriser är en av de största huvudvärken för Frontiers marknader just nu, skulle du säga? Så är det. Många av de här marknaderna importerar ju kanske hälften, ibland all sin olja. Och dels är det ju då de stigande priserna, men sen är det ju också då att det finns en utbudsproblematik. Ja. Vilket lite grann påminner om vad som hände under covid och sen Ukraina-situationen. Jag tänkte att vi ska prata lite grann om hur den här dyra oljan kan översättas i höga räntor också, som Katrin var inne på. Men vi ska börja med att titta på ett par citat från Robert Bergqvist som gästade oss i morse. Så här lät det då. Det som är ju mardrömmen för börsen, det är ju stagflationsriskerna, och det är klart att för varje dag som går så ökar ju risken för världsekonomin att vi kommer få se sämre ekonomisk tillväxt. Och jag måste ju erkänna också att liksom för varje dag som går så ökar också inflationsriskerna. Vi är inte där än. Jag tycker inte vi har ett stagflationsscenario framför oss, men jag noterar att marknaden är väldigt stressad och har sprungit väldigt snabbt på det sämsta scenariot, trots att vi skulle kunna ha också ett bra scenario, men det är det sämsta scenariot som man väljer att springa på. Vi har ett läge där marknaderna är extremt nervösa. Det jag noterar möjligtvis så här liksom i början då på veckan och man såg under förra veckan, det finns en påtaglig stress i marknaden, men det finns ingen panik skulle jag vilja säga så här långt. Hur ska man tänka som konsument? Ja, nej men absolut. Alltså, det är ju marknadsräntorna som styr bolåneräntorna, både de vad gäller rörlig ränta då, även de som är bunden ränta. Och nu har vi en situation då där egentligen då uppenbarligen då ingen riktigt tror på Riksbanken, utan liksom det är då 3 höjningar då i år. Och det är klart att det pressar upp även de korta räntorna som normalt sett inte ska vara så liksom känsliga, men det är där vi ligger. Hela den diskussionen från i morse förstås på efn.se eller i din app. Okej, ingen panik kanske på marknaden, men en påtaglig oro för att vi faktiskt får se högre räntor som en följd av dyrare oljan. Ja, absolut. Och jag tror att det finns en risk för överreaktion där. Såg centralbankernas centralbank, Bank of International Settlement, som förra veckan var ute i en rapport och verkligen tryckte på att centralbankerna bör ta det väldigt lugnt här. Att oljechocker är inte ett läge där man direkt börjar trycka upp räntan, för det brukar vara övergående. Men det är väl det här att man sitter fast lite i det förra kriget där centralbankerna då efter förra inflationschocken 2021-2022 sa att inflationen var tillfällig och sen visade sig få fel, och att det kan påverka hur man tittar ju alltid på det som händer nu, på det som hände sist, och det brukar ju nästan alltid vara annorlunda. Ja, väldigt intressant. Transitory, ordet som förbannar oss kanske. Jag vill höra mer från dig, men frontiermarknaderna då, har man lärt sig något läxa från förra krisen i den delen av världen? Jag kan säga, vi gick ju igenom den värsta krisen på 30 år. I samband med först covid och sedan så följde ju då Ukraina-Ryssland situationen. Och det här gjorde ju att alla liksom svagheterna i de här marknaderna som är ganska känsliga för framförallt råvaruprisökningar,
att det rensades ut. Vi hade stora devalveringar, vi hade politiska skiften, vi hade liksom omställningar i sättet som man arbetade på med mer lokal produktion och mindre import. Så att den här gången är man ju så här, det här är ju jättenegativt för dem och det kommer ju handla om hur länge det här håller på. Men de är väldigt mycket bättre rustade så att de kommer kunna stå emot. De är bättre rustade, kan stå emot, men centralbankerna kanske är skotträdda och gamla misstag hjälper högre räntor mot dyr olja. Är väl något. Ja, men precis. Det är väl en av grundfrågorna där. Jag tror man måste hålla isär saker. Det här är en jättestor störning av utbudet av olja. Större än 1956, sist vi hade den här typen av störningar. Så det är en jättegrej. Men olja fungerar ju, det är ju en broms på ekonomin eftersom det är ett pris som man måste betala sin elräkning ändå, då drar man in på annan konsumtion så att det bromsar efterfrågan i ekonomin och då är den här risken för det här stagflationsscenariet som vi hörde om tidigare och då vad man pratar om bland annat i den akademiska litteraturen är ju risken för en dubbelbroms, att en oljeprischock bromsar ekonomin i sig för att det bromsar efterfrågan och sen om då centralbankerna börjar höja räntan då kommer liksom en andra broms in och det kan få förödande effekter. Nu låter det inget vidare. Vi har en bild som visar börskurvorna kan ni ju föreställa er i stugorna där hemma, men vi har en räntegraf som visar på stigande långräntor förstås som ett utspel av den här oron. USA i rött strax över 4,4. Vi har svenska 10-årsräntor lite längre ner, men den brittiska sticker ut här. Ja, den stack ju något enormt i torsdags. Och lite svårt att förstå varför den är uppe på 2008 års nivåer i Storbritannien. Jättestort problem för britterna. De har mycket större statsskuld i det här läget än vad de hade 2008. Men man är uppe på nivåer som man inte sett sedan Liz Truss var premiärminister i 44 dagar. Så att man sitter verkligen i skamvrån där när det gäller räntor. Så det är intressant hur det har blivit så. Men jag tror att man tänker om någon ska få stagflation så är det britterna. Om någon ska få stagflation så är det britterna. Notera att det italienska statspapper också stuckit iväg lite grann. Så de som hade dålig image innan vi glömde bort det här med att olika länder ska prisas olika verkar ha fått dålig image igen. Hörrni, vi ska gå till Nike Mekibbe som håller koll på börsen och bolagsnyheterna därifrån. Sen är vi tillbaka och snackar mer Frontier här strax. Varsågod Nike. Stort tack. Ja, som ni är inne på, börserna de lyser rött. Här i Sverige tappar 29 av 30 storbolag och Stockholmsbörsens nedgång på ungefär 2,5% är lite större än till exempel tyska DAX. Evolution är det bolag som går mot strömmen och handlas strax ovan nollan. Verkstadsbolagen är de som tappar mest och i en sektoranalys så säger Danske Bank idag att ett krig på bara 3-6 månader skulle skada vinsttillväxten hos nordiska verkstadsföretag. I Tyskland där ser vi att SSAB-konkurrenten Salzgitter tappar över 8%. Man skriver att en svag efterfrågan präglade 2025. Försäljningen var 7% lägre i Q4 och så är guidningen för 2026 svagare än analytiker hade räknat med. SSAB är ner ungefär 3,5%. Sen så ser vi terminerna för Wall Street. De indikerar lite mindre nedgångar än det vi ser här i Europa. Just nu så verkar det som att börserna i USA kommer att öppna ungefär 1% ner om en stund. Stort tack Nike, vi ska fokusera på ett par andra länder. Vi har faktiskt en liten kartbild för den som kämpar mellan fredagens tillväxtmarknadsspecial och dagens Frontier special så är det förstås länder som är som regel ytterligare lite längre ner på den ekonomiska utvecklingskartan. Vågar man uttrycka det så? Absolut. Framförallt så är det mindre börser än stora tillväxtmarknader som Kina till exempel. Reagerar de som tillväxtmarknader i den här typen av chocker eller sker det en viss fördröjning på Frontiers marknader? Man kan väl säga så här, det är en mycket mindre andel utländska investerare. Normalt sett kan man säga på tillväxtmarknader som Kina och sånt där så kan det ju vara kanske hälften av investerarna som är utlänningar. I marknader som Pakistan, Egypten, Bangladesh så är det oftast kanske 5%, 10%. Så det är mer lokala investerare som bryr sig om de bekymmer som de har i vardagen just då. Va? Så att man är inte lika liksom direkt kopplad till vad som händer på standarden på kvällen innan. Det känns ju som att tillväxtmarknader och frontiermarknader
they can't catch a break, säger man ibland. De plågas alltid. Så fort det händer något så går dollarn upp och då är det dåligt för den här typen av länder. Nu har vi en oljeprischock och det här följer ju liksom en lång ökenvandring som precis började skifta. Sentimentet började skifta lite grann och så händer det här. Är det en för pessimistisk nej, men det stämmer ju. Du har ju haft, vi hade ju vad vi tycker då var en otrolig utrensning, alltså övervärderade valutor, politiska skiften som behövde ske, omställning av ekonomierna. Och så hade vi nu precis, senaste 2 åren har ju frontiermarknaden gått riktigt bra jämfört med resten av världen. Så att vi var väl så att säga väldigt tidigt i någon sorts återhämtning. Och sen kommer det här. Och det här innebär ju då lite grann att vi tillfälle stannar av. Va? Och nu måste vi hantera en kris igen. De är mycket bättre rustade den här gången på grund av att de just har gått igenom en kris. Men det är ändå att det blir oroligt, investerare blir bekymrade. Så man på kort sikt så påverkas vi som alla andra. Jag ska snart fråga dig var R-stjärna ligger så du kan klura på den. Kan jag googla väldigt snabbt under bordet. Ja, men normala räntor är ju en relevant diskussion för oss som ska liksom tyda börsklimatet här och för den som tittar på frontiersmarknaden. För länge var det ju så att vi hade nollräntor i vår del av världen medan man kämpade med ett högre läge där. Så medan Katrin nervöst funderar ut nästa svar här. Den diskrepansen har nog på något sätt ändå normaliseras. Nu ligger vi i alla fall lite högre här. Ja men precis, och vi tror ju det här med att världen går över i någon sorts normalt ränteläge, det vill säga att vi har inte det här nollränteklimatet längre. Generellt så tror vi att det är bra för både tillväxtmarknader och frontiermarknader, för att i ett sådant marknadsklimat så gillar man stabil tillväxt och många av de här marknaderna erbjuder ju det. Sen ska man ju säga nu, senaste tiden här, stigande oljepriser och den oro som finns, så innebär det även liksom att långräntorna stiger i våra marknader. Pakistanska 10-årsräntan är upp nästan 3% sedan början på februari. Så det påverkas också. Fördelen som jag tycker den här gången jämfört med 2019-20 var att styrräntorna var redan på en väldigt hög nivå. Så man har ganska höga realräntor. Så vi har liksom råd med den här första pressandet. Men skulle det här hålla på i liksom, upp mot 12 månader, då börjar det bli jobbigt. Men det är en intressant fråga också för väst. Vi har vant oss ändå vid lite högre räntenivåer. Nu står vi inför en potentiell chock. Är vi bättre rustade nu än för 4-5 år sedan? Ja, men jag skulle säga det ungefär utifrån precis vad du sa. Det här är inte 2022 att man kommer från det här väldigt låga läget där centralbankerna liksom måste markera att man fortfarande kan göra någonting mot inflationen. Och det borde också tala mot att de liksom, räntehöjningar som man nu verkar prissättas in i delar av marknaden nog kanske inte blir av på det sättet. Vi får se. Vi får se, det blir en stor och viktig fråga förstås. Okej, ge mig din punktlista, 3 bullet points, vad som talar för att investera i frontiermarknader just nu. Jag ska säga det faktum, alltså om vi tittar tillbaka, och jag var ju faktiskt med på den tiden, om vi tittar den värsta krisen innan den som vi gick igenom 2020 till 2023, det var ju asiatiska finanskrisen. Och de 7-8 åren som följde den var fantastiska för mindre tillväxtmarknader och tillväxtmarknader. Just på grund av att du rensar ut dina problem och du får liksom utrymme att växa. Så att det är väl en sak. Den andra som vi noterar är ju att givet de geopolitiska förändringar som vi ser i världen, att det finns ett ökat intresse av att diversifiera sig bort lite grann från USA. Och det är ju någonting som gynnar Europa såklart, men även tillväxtmarknader, och i förlängningen så kommer en del av de pengarna kanske ner till oss. Så att, och sen har vi väl då den här sista punkten som vi var inne på med ränteklimatet, att maj 2009 till våren 2022, vi hade nollräntor i Europa och USA. Alltså vem bryr sig om exotiska tillväxtmarknader i läget? Du kan köpa fastigheter och belåna dem till 1% och få 2% avkastning. Mycket, mycket enklare. Så att den här väldigt, väldigt hårda konkurrensen om pengarna har minskat något, och det räcker liksom för att intresset ska vakna lite grann igen.
Intressant tycker jag. Jag kan flika in att fastigheter är en av de stora förlorarsektorerna på börsen. Idag sannolikt går det hand i hand med den ränteoro som vi pratat om i studion. Jag tänkte vi ska prata om en annan grej tillsammans, nämligen guldpriset som har gått väldigt svagt. Både guld och silver finns bland förlorarna trots att det är oroliga tider. Någon reflektion i det Adelmetalls? Ja, guldpriset var ju väldigt högt. Det har gått upp väldigt mycket under förra året så att det kanske behövde korrigeras. Men sen är det ju inte bara att guld är en inflationsoro utan det är vilken typ av inflation man oroar sig för. Guld tenderar man att köpa när man oroar sig för liksom extrem inflation. I det här läget är det snarare så att man oroar sig för något högre inflation och det ger ju att du kan få avkastning på andra saker vilket gör att du kanske inte köper guld i lika hög grad. Möjligen så skulle jag kunna oroa mig för att det här kriget verkar kosta väldigt mycket pengar och att om man var orolig för amerikanska budgetunderskott innan blir man väl inte mindre orolig idag. Vad vet jag? Ja, i och för sig. Ja. Ja, guldpriset alltså kraftigt neråt. Vi ska faktiskt få en liten uppdatering just på råvarusidan ifrån Nicky McKibbetts innan vi fortsätter med ett par case här i studion. Ja, men det är lite spännande. Guldet är ner över 5% även om fallets intensitet har avtagit jämfört med hur det såg ut i morse. Värt att notera är ju också att guldpriset förra veckan hade sin sämsta vecka på över 40 år. Just nu så kostar ett uns 4 260 dollar. Silverpriset kan vi också säga är ner 6% medan kopparn faller 3%. Och som ni har pratat om, räntorna de stiger. Amerikanska 10-årsräntan står nu i 4,43 medan 2-åringen har fortsatt att ticka upp och står nu i 4%. Vi ser små uppgångar för oljan, 113 dollar för ett fat Brent. Den har ju också blivit dyrare i längre kontrakt. Vilket ju då såklart spär på inflationsoron. Här i Sverige så har regeringen och Sverigedemokraterna presenterat en rad åtgärder då för att dämpa effekterna av höga energipriser. Det här inkluderar elstöd, sänkta drivmedelsskatter och förstärkta energibidrag. Kan också säga att Förenade Arabemiraten har återupptagit verksamheten vid landets största anläggning för naturgas efter att en attack i förra veckan ju tvingade fram ett produktionsstopp. Och så ser vi att nederländska terminskontrakt för närmsta leveransmånad som är då riktmärket för Europas gaspriser handlas upp drygt 6%. Det är lite av vad som händer på råvarumarknaden, Gabriel. Stort tack Nicky McKibbetts. Katrin Kelos har lämnat studion men hon lämnade mig inte tomhänt utan jag fick en uppsats av Ben Bernanke som handlar just om risken för dubbelchocker när oljepris ackompanjeras av stigande räntor. Jag ska återkomma med mina intryck av den rapporten. Jag tänkte vi ska runda av med ett par case här i studion även om de ligger långt borta. Innan vi kommer dit, råvaror. När jag tänker på frontiermarknad tänker jag mycket på råvaror. Vi har pratat om att de är beroende av energipriser som importörer. Ja. Är de stora exportörer i din bok också? Det varierar ju såklart mellan olika marknader, men jag skulle säga som grupp, om man säger generellt så kan man säga att de är negativt påverkade av stigande råvarupriser. De flesta är stora nettoimportörer. Och sen är det också så att i och med att de är väldigt mycket fattigare, om du tänker en liter bensin, när den blir dyrare så påverkar den person som tjänar mycket mindre mer än vad det gör för oss i Sverige. En läxa från i fredags när vi snackade tillväxtmarknader var att väldigt ofta när man närmar sig mer exotiska länder så gör man det genom att investera i banker. Då får du väl en bred ekonomisk exponering. Det första av 2 exempel heter Mesan Bank och är en pakistansk storspelare, va? Det stämmer, ja. Och det är ju faktiskt vårt största innehav i fonden. Jag skulle säga att det är lite så typiskt för bolag som vi gillar. Det här är ju vad vi kallar liksom en quality compounder. Från början så var det här var en av de mindre bankerna när vi började investera i den för 10 år sedan. Men en så här renodlad Islamic bank, vilket då är ett banksparande som de flesta pakistanier föredrar. Men de har då lyckats hålla en väldigt, väldigt hög servicenivå. Du kommer in på kontoret och får du en espresso, du har en pool inne på anläggningen och sådär. Och du har barnpassning för de anställda. Så att i alla mått mätt så är det liksom en väldigt professionellt driven kvalitetsbank. Så de har då lyckats hålla ungefär dubbelt så hög inlåningstakt som de andra bankerna.
Sen gillar vi det här faktum att den här, jag menar i och med att när du har ett land som Pakistan där det är kriser ibland och det blir oroligt. När det blir kriser då stiger räntorna, då ökar deras räntenetto. Så att du får liksom en naturlig hedge. Så att mycket när vi investerar handlar ju om att försöka hitta bolag som på något sätt är anpassade efter problemen i de länderna. Intressant att det inte verkar så dyrt, förlåt att jag avbröt. Ja. Nej, alltså det man ser här, om man ser den gula kurvan här visar ju då vinsten i bolaget. Och som den röda visar här så är det i princip att aktien utvecklas i takt med hur vinsten utvecklas. Så att det var en fantastisk och ganska enkel, skulle jag säga, investering för oss. Enkel investering för dig. Jag vet inte om just den här aktien finns tillgänglig för småspararna enkelt, men intressant att höra mer om. Har du några reflektioner över liksom investera direkt i sådana här bolag? Du säljer ju själv en fond. Så. Ja, men precis. Ja, men det går ju. Jag vet ju en del av våra kunder som har ju liksom lyckats med kontoöppningsprocess och sådär. Va? Och det är ju superhäftigt. En del som har investerat i Vietnam till exempel, vilket är ungefär lika knepigt. Så att, nej, men det missar man kan roligt. Man har, det är lite roligt, de har ju ett börsvärde på ungefär 25 miljarder kronor. Och de gick precis som SE-banken i antal kunder. Så de har 5 miljoner kunder nu. SE-banken tror jag ligger på 4,5. Och SE-banken har väl ett börsvärde på en 12-13 gånger mer. Va? Så att det är väldigt mycket det här när att man får liksom rida med. Alla kommer att behöva sina banktjänster och man kommer att låna mer. Och kan du hitta liksom ett välskött bolag som liksom kan rida med i det här och växa lite snabbare än övriga, så det är ett typiskt bolag som vi gillar. Vi ska runda av, tyvärr lite kortfattat, men i Vietnam, FTP Corp har varit lite av en favorit för utländska investerare väl? Ja. Det stämmer, och sen drabbades de förra året när det var massiva utflöden från vietnamesiska marknaden som jag tror lite grann föll offer för det faktum att den är väldigt likvid. Du hade många emerging markets-fonder som hade tagit stora positioner. Så att, var inte Liberation Day särskilt hård för Vietnam också? Man pekades ut som momshöjnings. Absolut, så kom tulloron. Ja. Och jag menar, Vietnam är ju det mest exportberoende landet vi har inom Frontier-universum. Så det var tufft. Många utlänningar låg tungt i aktien, så att den gick ju ner samtidigt som börsen gick upp. Och sen fick vi nu på sistone, så tror jag, för vi märkte det på en del av våra andra IT-bolag, att de fick en liten släng av den här AI-oron. Och det känner vi, jag menar, vi tittar ju på, dels är det något vi följer, men vi tittade på det redan för 3-4 år sedan. Konstaterar att det är ungefär 10-15% av deras tjänster som vi anser kommer påverkas av prispress och sådär. Så det är lite oförtjänt, men det ger ju å andra sidan en andra chans liksom, att komma in i ett jättefint bolag. Prispressat IT-konglomerat i Vietnam och pakistansk ledande bank till relativ rea i alla fall. 2 kryddstarka exempel i en väldigt lärorik diskussion om Frontiers marknaden. Mattias Martinsson, stort tack för att du kom till studion. Tack så mycket. Och stort tack ni som tittat. Tack till Katarina, redan sagt. Börsens är förstås tillbaka 11:45 precis som vanligt. Vi ses då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.